Søndag før pinse. Og i dag er det Zakaria 14, 6-9 som er preiketekst. Og vi skal lese den i lag. Den dagen skal det ikke være lys, bare kulde og frost. Det skal være en lang dag. Herren kjenner han, ikke dag og natt. Ved kveldstid skal det være lyst. Den dagen skal det renne levende vatten ut fra Jerusalem. Halvparten til havet i øst, halvparten til havet i vest. Slik skal det være både sommer og vinter. Da skal Herren være konge over hele jorda. Den dagen skal Herren være ein, og navnet hans eit. Og jeg har lyttet til språk- og bibelprofessorer i forebuinga av denne teksten. Og jeg skulle nok hatt flere veker der dette kunne ha blitt fordøyd, og jeg på en måte kunne halvt preika enda mer presist enn jeg skal nå. Men ofte så er det mange preikehold i løpet av en veke, så vi får liksom ikke tida til å la hver preike vare i flere måneder. Og det er noen dybder i denne teksten som vi ikke kan gå inn på, som jeg skuer uten å greie å forklare det med ord. Og mange mener kanskje at slutten av vers 6 ikke hører til ifra vers 7. Det blir for komplisert å gå i detaljer på alle språklige nyanser og symbolspråk, men jeg skal prøve å fange noe av essensen. Og vi får et lite hint ved at denne teksten er lagt søndag før pinse. Men Zakaria, denne profeten, han ble trolig født i fangenskap i Babylon, ca. 587 før Jesus ble født. Han var levitt av en presteslekt og samtidig profet. Og han får oppleve at profetia går i oppfyllelse når jødefolket blir fri og får lov å reise hjem da kong Kyros og Perserike beseirer Babylon. Og vel tilbake så er han en profet som skal oppmuntre til gjenoppbyggingen av Jerusalem og dens herlige framtid. Zakaria betyr faktisk Gud huska, og viser til at Gud ikke har glemt lovnadene eller løftene til sitt folk. Vi husker også at far til døperen Johannes har samme navnet. Det er ikke tilfeldig. Og så skriver han i sine profetier, som de er ganske sikre på at de skrevet fra 518 til 520 før Jesus blir født. Og Jerusalem er fullstendig i ruiner, men i sitt indre så ser han hvordan det en gang kan bli. Og Zakaria har også i tillegg mange messiasprofetier. Han, det er han som sier, kongen kommer ridende på et esel. Han snakker om de 30 sølvpengene. Han snakker om blodåken. Hyrden skal bli dømt med sverd. Hyrden skal bli slått og fåra spredt. De skal se opp til han som de har gjennomstunget. Og så bruker Zakaria, ifølge denne professoren, på den dagen, eller denne dagen, 15 ganger i de siste 4 kapitlene i boka si. Og kanskje tenker han på den dagen, så skuer han påskedag, da Jesus viser sin kongsmakt når han står opp igjen fra de døde. Den første dagen i veka, og visst nok brukes det samme ordet som for dag 1, første dagen i skapelsen, som visst nok er et annet entalsord enn det som vanligvis brukes. Yom Echad. Det brukes også i Israels trosvedkjenning. Herren vår Gud, Herren er en. En dag, på den dagen, skal Herren vår Gud være en. Og det snakkes kanskje i dagens tekst også om første dagen i den nye himmel og den nye jord. Og bibelforskere, de bruker ofte bilder om profetene i det gamle testamentet, og for så vidt i det nye også, at de står på en fjelltopp, og så ser de utover, og så ser de andre fjelltopper uten dalene imellom. Og kanskje ser de flere topper samtidig som utfyller bildet. Så kanskje ser Zakaria på et vis både påskedag, pinsedag, og den første dagen i den nye himmel og jord samtidig. Han ser det himmelske og det jordiske på en gang. På den dagen, konkrete dager i historien, og den første dagen i det som skal komme.
Och så tror jag, som med de andra profeterna, att han ser något som handlar om Jerusalems nära framtid, som också går i uppfyllelse för Jesus kom. För de bygger upp byn, och till slut så grejer de att bygga upp tempelet, som de fortsätter att bygga på, och efterkvart blir det kallt Herodes den store sitt tempel. Och så står det vidare om en vannsprut i dagens text. Och tankarna den går för många till Ezekiel 47. Där står att det ska renna vatten ifrån altaret i det nya tempelet som ände i Dödehavet. Och en dag ska de fiske ifrån en gedi i det vattnet som nu är 30% salt. Och när jag var vid Dödehavet för halvant år sedan, så rätt vid Dödehavet så står det skilt en gedi. Och i vannspruten så står det detta levande vattnet som ska renna från Jerusalem. Samma som det står om i Ezekiel 47, och vi läser om det i Uppenbarelseboken, det är väl i kapitel 21 och 22, om det levande vattnet, livets älv som renner utifrån Guds trone, ifrån det himmelske tempel som alla jordiska tempel är ett bilde på. Ja, det handlar om den nya himmel och den nya jord, hur det ska vara där, men det sker allereje nu. Den är livets älv som en gång ska vara där framme. Den renn in i vår tid och in i vårt liv. Så på den dagen, säger Jesus, och jag tror det är den samma dagen som Zakaria snackar på, skall det från hans inre renne strömmar, fossar, sprutar av levande vatten. Och han snackar om onden som blev gitt på pinsedag. Den som dricker av det vattnet jag vill ge han ska aldrig mer törste, säger han en annan gång. Så det har allereje begynt. Ja, det begynte nog denna profetin att gå i uppfyllelse trinvis för Jesus. På Jesus. På påskedag, pinsedag. Och alla dagar som är mellan pinsedag och det himmelske. Det är nådeåret som vi lever i nå. Livets älv renn från himmelen nu. Från en stad utan tid in i vår tid. Och från pinsedag och fram till Jesus kommer igen, så är det den samma älva alla kristna har druckit av. På en måte samstundes, på en annan måte i forskjellige tidshistorier, fordi vi är en del av tid och rum. Så detta, jag vet inte om det är möjligt på måte för dig att se detta. Det är kanske lite lättare nu i våra dagar med science fiction och tidsreise och fantasifilmer, där vi av och till ser slike ting bildligt på skärmen och hjälper oss upp över fantasin och se hur detta kan vara i vårt inre. Det är den samma livets älv som renn i framtid i himmelska Jerusalem, som på pinsedag renn ned till Jerusalem, in i lärarsvejnarna, ut ifrån lärarsvejnarna till de nya truande och från alla truande ut i hela världen. Livets älv, himmelsk vatten, inlagt vatten, renn ifrån Jerusalem, ifrån Sion på pinsedag till öst och väst och norr och söder, kunde vi sagt. Hela jorda ska vara full av hans härligdom. Han ska utgjuta sin ond, sitt vatten över allt kött. Så på ett vis regerar Jesus allerede nu från Sion. Genom sin kyrka som har fått hans autoritet, som har fått Jesu namne, den heilige ande, Guds kraft och Bibeln, Guds ord. Och vi ska gå ut lika till jordas ände och etablera Guds kongedöme, Guds rike. Och han är allereje konge där rike hans går fram. Och han väntar till alla fiender är lagt som en fotskammel under hans fötter. Och i denna vidunderliga profetin som Zakaria kommer med, så är vi medarbetare i lag med Jesus för att det ska gå i uppfyllning. Har gått i uppfyllning och skall gå i uppfyllning. Det handlar inte bara om att bli frälst här på jorden och så vara klar för himmel. Det handlar om att bli frälst, fyllt med anden och vara en Guds medarbetare. Här och nu, i tid och rum och i den tida, i den nya himmel och den nya jord som skall komma.
Och efter Sakarja, som jag nämnde, så fick ju de se detta tempel som de uppbyggt efter att Sakarja och de kom tillbaka från Babylon. Och de byggde som sagt på det. De höll på och byggde till och med där Jesus levde. Men det var ett av de stora underna i världen sett från mänsklig synspunkt. Ett flott och stort byggverk. Och lärarsvejnarna spurte om Jesus inte blev begeistrad när han såg det. Vad han blev, det vet inte vi, men han sa, här ska inte det vara stein på stein. Men från nu av ska det bara vara levande steinar, står det vidare i skriften. Levande steiner, du och jag, de som har tagit emot Jesus och den heilige ande, de är Guds tempel på jorda. Så texten idag, tror jag, den handlar bara om, den handlar både om det som var påskedag, pinsedag och det som ska komma. Han stod där och såg denna profetin trinnvis. Det är säkert att han skönte helt kanske såg, men det är lättare för oss som lever nu och ser tillbaka. För vi har upplevt det mesta av detta. Vi väntar bara på den nya himmel och en ny jord. Och så ska inte du se bort ifrån att det får en helt konkret bildlig betydning. Att det ska inte förundra mig om det kommer en konkret fysisk älv ifrån Jerusalem som renner ut i Middelhavet och som renner ut i Dödehavet. För i 1918, när han general Allenby från Storbritannien kom och tog Jerusalem från det som väl var tyrkarna som hade det där, så hade han gravd en vannlinje, rör med vatten ifrån Nilen i Egypt, slik att troppen han skulle ha färskvatten. Och detta färskvatten blev fört helt in till Jerusalem. Så allt är möjligt, så själv om profetierna är ofta bildlig och symbolisk att förstå, så får de väldigt ofta en helt konkret uppfyllning här nere på jorden. Slik att på måte Gud han sörjer för att sitt ord går i uppfyllning. Därför är det kamp om det profetiska ord, för fienden vill inte att det ska gå i uppfyllning, men det går i uppfyllning när vi ger vår del och Gud ger det han har lovd. En riktigt god söndag för pinse.